Men hur jobbar vi nu idag med att förbättra jämställdheten i världen? Då tänkte jag, man kan definiera jämställdhet på väldigt många olika sätt. Jag tror att det är något som vi ofta tar för självklart, att klart vi vet vad jämställdhet är för någonting. Men det, alltså det vi menar nu på sidan när vi talar om jämställdhet, det är alltså, det handlar inte enbart, som det ofta uppfattas, att det handlar om att det handlar inte enbart, men det handlar också om det, om att kvinnor och flickor ska få en starkare ställning i samhället. Både politiskt, ekonomiskt, utbildning, vara med i freds- och konfliktförhandlingar och på andra sätt ha lika villkor som män och pojkar. Men jämställdhet uppnås då när kvinnor och män, flickor och pojkar, har lika rättigheter, villkor och möjligheter att själva forma sina liv och bidra till att påverka samhället. Och man pratar ofta, jag hörde att ni hade förra föreläsningen på engelska och det skulle jag kanske ha föredragit för jag fick ändra mina PowerPoint-bilder. För jag har ofta föreläsningar på engelska i olika sammanhang. Men det handlar rätt mycket om två saker. Det är rights, alltså det är human rights, alltså kvinnors och flickors rättigheter, även pojkar och mäns, är mänskliga rättigheter. Det är mänskliga rättigheter som är grundläggande, universella och så måste ändå få vara den utgångspunkten vi har, att det redan är, det är en rättighet. Men också empowerment som är den andra, att hur kan vi då underlätta och bidra till att man själv kan forma sina liv och påverka samhället bättre. Och det är syftet med det vi gör inom utvecklingssamarbetet, men jag skulle säga överlag då, svenska regeringen, är att man försöker stärka då kvinnor och flickors politiska deltagande och inflytande, ekonomisk egenmakt, sexuella reproduktiv hälsa och rättigheter. Det kan vi gärna gå in på, ni får gärna ställa frågor om det också, eftersom jag jobbade på UNFPA tidigare. Utbildning och säkerhet, inklusive fri från våld. Så det här är ju en enorm agenda. Det är inte bara att den är global, men den är också omfattande, brett. Det här är en bild som Sida har, kan man säga, tagit fram några exempel som visar på den enskilda individen. Det är alltid individen ändå som måste vara i fokus. Och det här är då en kvinna som heter, hon är nyutexaminerad, hon heter Jumana Albeket. Hon undervisar unga skolelever om hur viktigt det är att vara rädd om Jordanflodens vatten och ta hänsyn till miljön. Och det här är också jämställdhet, att koppla ihop då, hur kan kvinnor vara med och påverka frågor som har att göra med deras egen och deras barn och deras, ja, samhälles miljö till exempel i det här fallet då. Och att kvinnor kan ha en ledande roll och stå upp och vara de som faktiskt kan leda den typen av både förhandlingar men också i det här fallet kanske undervisa barnen i skolan om miljö och länkarna mellan miljö och jämställdhet och hur viktigt just vatten är i våra liv, som vi i Sverige då tar för givet, men som är grunden för liv faktiskt i många, många samhällen. Och grunden till hälsa, för hälsa av vatten och sanitet hänger ju väldigt nära ihop. Det här ska väl egentligen vara någon slags röda och gröna pilar, men jag valde i alla fall de här färgerna. Det som händer då, om man ser globalt, för nu försöker jag titta då globalt, inte specifikt på Sverige då, eftersom Sida jobbar då med det internationella. Det är dels att flickor, om vi tittar nu på den dimensionen då, förut var flickor oerhört diskriminerade i många länder. Det finns fortfarande kvar, speciellt i vissa miljöer, kanske på landsbygden och på annat. Men generellt sett så har det blivit bättre, att det är fler flickor som börjar avsluta skolan. Mödradödligheten är fortsatt stor, men har även där minskat. Och kvinnors deltagande i politiken har ökat. Fler kvinnliga parlamentariker till exempel, globalt sett. Andelen lagar som diskriminerande har också minskat. Könsrelaterat våld är ett allt mer erkänt problem. Och man talar mer öppet om det, och vi alla vet ju, inte minst MeToo-rörelsen,
men även innan så att säga MeToo-rörelsen tog fart och gjorde att det verkligen pratas om brett och djupt och få konsekvenser på många olika sätt, så har det då i internationella sammanhang, i FN-förhandlingar och på andra sätt och i olika sammanhang blivit ett erkänt problem. Inte så att man har en lösning på det ännu, självklart, men det finns stora satsningar. Rätt nyligen i höstas gick EU-kommissionen ut med ett globalt stöd just för att stoppa våld mot kvinnor och flickor. Och det kallas för Spotlight-initiativet. Ni kan ju titta på det, ni som är intresserade just av vad EU gör i det här sammanhanget. Så EU och FN gick samman tillsammans med enskilda organisationer också. Och satsade 500 miljoner euro, vilket är ganska mycket pengar, även i de här sammanhangen där det rör sig ofta om ganska mycket pengar. Och ändå säger man att det är en droppe i havet. Så att, jag menar, det handlar om pengar, men det handlar också om andra saker, om normer och värderingar. Så det är någon process som måste ändras under en väldigt lång tid. Men det är väldigt bra att EU tar det initiativet. Och jämställdhet är en global fråga. Det är verkligen som, vi kommer tillbaka till 2030-agendan, ni är säkert också väldigt insatta i det, men jag tänker ta upp det i alla fall. Det är en global fråga och diskuteras i globala sammanhang. Och det finns FN-resolutioner som tar upp just hur man mainstreamar, hur man integrerar jämställdhet, hur man arbetar, vilken typ av jämställdhet man ska stödja och så. Det som är oerhört viktigt och som Sverige driver väldigt hårt, det är att det handlar inte bara om flickor och kvinnor, även om det är flickor och kvinnor som är ofta diskriminerade i många sammanhang, så handlar det lika mycket om män och pojkar. Och det handlar dels om att män och pojkar är en del av ekvationen att få ett jämställt samhälle. Det handlar också om att män kan ha egna och pojkar egna behov och egna dimensioner då på just jämställdhet där de är diskriminerade. Så att det är en bredare fråga faktiskt än vad ofta uppfattas. Det berör verkligen oss alla. Men det jag ska också vilja säga är att utvecklingen är ojämn. Det är olika länder och inom olika länder är det också olika. Ett land som Uganda kanske har kvinnor i staden kan ha lite bättre möjligheter både till skolgång och hälsovård, men på landsbygden har de inte knappt ägat sin egen mark. Så det är väldigt olika förutsättningar i världen och i olika länder. SRHR använder jag det begreppet. Det är alltså sexuella och reproduktiva rättigheter och hälsa. Sexuell och reproduktiv hälsa och rättigheter, förlåt. Är för Sverige en av de viktiga internationella frågorna. Och det är en fråga som Sverige alltid tar upp. Och där Sverige har ett stort genomslag, en nisch nästan kan man säga. Som handlar om att i de mänskliga rättigheterna så är det även de här intima rättigheterna till sin kropp och sin integritet är oerhört viktig. Och där är en fråga som Sverige också står upp för. Det är rätten till fri abort till exempel. Men det finns många andra aspekter också på det här. Rätten till sexualupplysning och rätten till att... att själv bestämma över hur många barn man får och när man får dem och så vidare. Så det här är en viktig fråga som vi i Sverige också kanske tar för givet, men som är oerhört känslig. Och jag som jobbade i New York då 3 år och såg de här förhandlingarna, såg att det var väldigt svårt faktiskt att få genomslag. Det finns starka internationella grupperingar då. Där kanske Ryssland å ena sidan, numera USA då, väldigt starkt. Stora delar av Afrika och Holy See, som man säger, alltså Vatikanstaten, som mobiliserar då länder som är katolska då, mycket i Sydamerika, har väldigt starka åsikter, normer och egen lagstiftning i sina länder som inte går i linje med de internationella överenskommelserna och det man försöker då att förändra. Så det här är jättesvårt. Om man säger ofta att utrymmet då, att man har ett krympande demokratiskt utrymme. Det handlar inte bara om SRHR, men SRHR är en jätteviktig fråga som för Sverige i alla fall.
och för kvinnor då, som man säger, att där har utrymmet krympt på senare år då. Vi skulle ju vilja tänka att hela tiden går framåt och hela tiden tar man steg framåt, men faktum är att det här utrymmet har krympt och Sverige har tvingats också bli mycket skarpare och mycket skarpare i sina ord och skarpare i vad man stödjer helt enkelt och gått in och faktiskt kompenserat när vissa andra länder har gått tillbaka. Så inom jämställdhet är det här, som jag sa, återigen viktig fråga. Ekonomisk egenmakt är en annan. Där har utvecklingen heller inte varit speciellt stark. Det finns fortfarande normer och värderingar om kvinnor och rätten till ägande, rätten att äga sin mark, rätten att vara ett kvinnlig företagsledare och på annat sätt. Och många gånger porträtteras kvinnor som är företagsledare, till exempel från sydländer, på ett sätt som man inte skulle porträttera män kanske. Jag var med i en diskussion förra veckan på Moderna Museet och det var H&M:s chef global. Ja, de har en stiftelse på H&M som stödjer just jämställdhet faktiskt. Och de hade tillsammans med en organisation som heter CARE gått in och uppmärksammat just hur viktigt det är att man, eller vad farligt egentligen är att man inte porträtterar kvinnor och flickor på samma sätt som män. Och vilket genomslag det kan få. Och där hade H&M till exempel anlitat en professionell fotograf och åkt ner och dokumenterat då, eller fotograferat, tagit proffsfoton, sådana här som inte, kanske jag vet inte om de var photoshoppade, men det var i alla fall snygga fotografier då på kvinnor som är företagsledare. Och det här fick väldigt stort genomslag. De tog fram ett ganska stort antal sådana bilder och sen skickade de in till de här kända tidningarna, Forbes och vad de heter, de här internationella ekonomitidningarna. Och uppmärksammade dem på att ni har faktiskt inte med kvinnor på era omslag. Ni skriver aldrig om kvinnor som företagare. Och de hade faktiskt börjat, det visade sig att de hade inte gjort det sedan 2014. Så att nu hade de börjat ta med, inspirerade tror jag, av den här kampanjen. Även att visa bilder på framgångsrika kvinnor. För de bilder som hade tagits på kvinnor i syd ofta är kvinnor i ganska vardagliga situationer. De kanske sitter i en lite rörig miljö, gör andra saker, kameran tittar ofta ner. Medan män står liksom på ett kraftfullt sätt i ett gråblå miljö med sin slips och så. Och ändå, de har ju båda kanske likartade liksom arbeten, om man säger så. Så det med hur man porträtterar också kvinnor är jätteviktigt att tänka på. Att ge dem samma chans att visa. Jag har ingen som säger till mig vad klockan är nu, så att jag försöker att... När jag jobbade nu senast på UNFPA så hade jag, förutom att jag jobbar med jämställdhet, så jobbar jag också med 2030-agendan. Och jag var med just vad gäller mål 5 här, jämställdhet. Och 2030-agendan har ju 17 mål. Och det som är jämställdhet är då mål 5 och det har flera olika underliggande områden som våld mot kvinnor till exempel, eller fattigdom och så. Så det är komplext i sig. Men tanken är då, och ambitionen är i agendan att den ska dels följer man upp och driver jämställdhet genom ett eget mål med indikatorer, men dels ska också jämställdhet genomsyra allt annat i alla andra mål. Ser vi på hållbara städer och samhällen, mål 11, ser vi på god hälsa och välbefinnande, mål 3, så ska det genomsyras av allt. Så man kan säga att 2030-agendan har dels ett eget mål och sen mainstreamat överallt. Man pratar ofta om att det är en dual approach i jämställdhet och det har ju även vi på Sida. Vi har riktade insatser specifikt för kvinnor och flickor och stärka deras empowerment och rättigheter. Men också ska det vara mainstreamat i allt. Och det här är ju en fantastisk möjlighet, en gigantisk utmaning. Och det är någonting som Sverige försöker jobba en hel del med tillsammans med andra också. Och det här beslutades i september 2015. Och jag satt med då, i en arbetsgrupp som arbetar just med mål 5.
och med indikator 5.6. Låter väldigt mycket som att man rörde sig på ett frimärke, och ibland kändes det så faktiskt. När man jobbar med en indikator, att försöka se hur ska man formulera den här så att det passar alla länder och vara tillräckligt aspirerande för att den ska hålla sig i 15 år. Så det var ganska intressant. Så det var, man fick faktiskt sitta och vara med där, vi var bara 2-3 stycken, och formulera ett litet mål, eller en indikator kan man säga då egentligen, delmål. Men sen så får det genomslag över alla världens ränder. Så det är ganska spännande faktiskt om man tänker på det. Och det målet 5.6 handlar just om SRHR. Och det är ett mål då som inte anses vara ett hälsomål, utan även om det har hälsoaspekter, utan det handlar om att det utgår ifrån att stärka kvinnors rättigheter inom det här området, och inte bara kvinnor utan mäns också. Då ska jag tillämpa den här. Och just nu så har vi en situation där vi har jämställdhet integrerat i 10 av 16 mål. Men UN Women, som är FNs organisation som följer upp och rapporterar på mål 5 och rapporterar på jämställdhet i agendan, arbetar ju även väldigt mycket med att stärka integreringen överlag. Det är en stor uppgift, och det är inte alla som prioriterar det. Men de jobbar envetet och med mycket påverkan och så. Och jag ska bara ge ett exempel på, det här är från UN Women, så de har en hemsida, unwomen.org. Och där kan man få jättebra olika, om man ska ha en presentation eller om man ska prata om något specifikt, är intresserad av något specifikt, eller man vill veta mer om kanske, vad säger man om intimt partnervåld? För det är ofta där som kvinnor och flickor, när det handlar om våld, det är ju där ofta, det är oftast inte personer på gatan, även om det förekommer och till och med kanske ökar i vissa sammanhang, så är det ofta inom den intima nära relationen som kvinnor utsätts för våld. Och enligt statistiken, och det här säger man att det är underskattat också eftersom allting inte rapporteras, så är en av fem av kvinnor och flickor som är i åldern 15-49 har upplevt fysiskt eller sexuellt våld av en intim partner. Så att det finns rätt mycket data och fakta som man kan hämta då, om man tittar till exempel på, det finns en egen hemsida för SDG-målen, men det finns också väldigt intressant och bra information som UN Women har faktiskt. Så att när vi på Sida jobbar med jämställdhet så går vi också in och tittar, liksom, vi säger att det är 49 länder som inte har till exempel några lagar. Vi kan jobba även med inom bilaterala bistånd att jobba med att stärka lagstiftning till exempel. Eller att jobba med lokala organisationer för att stärka kvinnors, så att de vågar rapportera och vågar liksom följa upp om de är utsatta för våld till exempel. Men ett annat område som jag tycker är jätteviktigt att jobba med, det är just maskulinitetsrollen. Vi har stött en organisation som heter Promondo till exempel, som jobbar mycket med forskning och jobbar mycket med män i Mellanöstern bland annat, men även på andra kontexter. De är inte alls begränsade geografiskt. De jobbar mycket i Latinamerika. Men vi har stött bland annat ett arbete som de har gjort i Mellanöstern. Och där har de gjort en slags intervjuer och enkäter bland män. Hur de ser på sin roll och vad det är som är utmanande i deras liv. Ofta finns det en stark koppling mellan våld och det faktum att många kanske inte har ett jobb. Så det är liksom att hitta de där korrelationerna. Vad är det som gör att män kanske i en sån miljö inte... Ja, hur ser deras maskulinitets, alltså förväntningarna på dem som män då, i den kontexten ut? Och finns det några entry points ingångarna. Man kan jobba med dem så att de själva mår bättre, så att de också blir bekvämare i sin papparoll. Tycker jag är en jätteviktig fråga. Och sen även då hur de ser på kvinnor och så. Så man har gjort både undersökningar med hur kvinnor ser på män och män ser på kvinnor. Och det är jätteintressant att faktiskt jag skulle gärna
vid något tillfälle prata mycket mer om det. Och det är jättespännande tycker jag. Och Sverige är kanske en av de länderna i världen skulle jag säga som jobbar mest med just män och pojkar i det här. Det här är en annan fråga som jag sitter även med i en arbetsgrupp på OECD. Jag vet inte om hur mycket ni har läst om det, OECD-DAC. Och som heter Gendernet då. Och där arbetar de bland annat med att försöka mäta. Alltså, många gånger, även i Sverige skulle jag säga, så jobbar kvinnor mycket mer i hemmen än vad männen gör. Det kanske är en klyscha. Det finns jättestora skillnader. Det är verkligen inte alltid så, men rent statistiskt så jobbar faktiskt kvinnor globalt sett då, 3 gånger så mycket i hemmet som män gör. Då. Och är de dessutom ensamstående kvinnor eller har kanske äldre föräldrar som det är väldigt vanligt i många utvecklingsländer som ska ta hand om, så säger det sig självt att den tiden de har att faktiskt ägna sig åt sin egen utbildning, sitt eget företag eller vad det kan vara för någonting, är oerhört begränsad. Så att här är en jätteviktig del, speciellt när man pratar om women's economic empowerment, alltså kvinnors, hur man utvecklar kvinnliga företagare och hur de kan ut i det formella arbetslivet och så. Jätteviktig fråga att försöka att arbeta både med kvinnor och män och på olika sätt. Unpaid care and domestic work. Och här kan vi alla göra någonting. Jag jobbar jättemycket med min egen son, 15 år, med varierande framgång. Vi har ju då en regering idag som, vi får se vad som händer till hösten, men vår nuvarande regering har satt jämställdhet väldigt högt. Man har till och med antagit en utrikes- och utvecklingspolitik som utgår ifrån, som är feministisk, en feministisk utrikespolitik. Och här är det Margot Wallström till vänster och utrikesministern. Det har drivit väldigt hårt den här agendan. Och det som är intressant är att Sverige är faktiskt det första landet i världen som har deklarerat sin regering som en feministisk, som man har en feministisk utgångspunkt. Och de har tagit fram en handlingsplan som innebär att på årsbasis, som innebär faktiskt att ute på alla ambassader till exempel, men även i Sverige på alla departement och så, måste man rapportera på hur man, eller man måste ha en jämställdhetsplan och rapportera också åt det då, hur man uppnår sina mål. Och jag tror att det faktum att man hade en tydlig plan med tydliga indikatorer och vad man ska göra och hur det ska rapporteras, och att de faktiskt, ambassadörerna till exempel, värderas också över hur hanterar ni jämställdhet? Har ni dialog med presidenten eller andra givare eller ministern och så kring de här frågorna och vad säger de? Att man har en slags accountability här, att man har någonting att lyfta fram faktiskt som verktyg då i att följa upp hur jämställdheten går. Det har nog varit framgångsfaktorn, för jag tror slutsatsen har nog varit att det här har fått väldigt stort genomslag. Och andra länder ser också till Sverige som en förebild. Här har Kanada till exempel rätt nyligen då deklarerat också att de har en feministisk regering. Och man behöver inte kalla den feministisk, men att man kallar den, att man åtminstone har en utgångspunkt i jämställdhet och att man synligt och tydligt följer upp det. Det är väl det som är det viktiga, skulle jag säga. Och det påverkar ju allt. Det ökar Sveriges konkurrenskraft och det har stärkt Sverige väldigt mycket internationellt att vi har haft den här profilen. Det har varit en stor fördel för Sverige. Nu backar jag åt fel håll. Kanske var någon som såg det. Och jag ska bara väldigt kort, det här kan ni läsa själva, säga vad har vi för prioriteringar? Nu skrev jag 2018 och faktum är att det är i princip samma prioriteringar. Jag skrev 2017 här, men det får ni acceptera, den missen där. Men det handlar om mänskliga rättigheter. Och här tittar Sverige också särskilt på kvinnor, flykt och immigration. Och det handlar om våld och det handlar om konflikter. Att få mer kvinnor att lösa och förebygga konflikter och bygga upp samhällen. Det handlar också om politiskt deltagande, ekonomiska rättigheter och SRHR. Det där tycker jag att jag kanske har redan gått igenom.
Och vi arbetar då utifrån de här globala målen för jämställdhet, och de gick vi igenom alldeles precis nu. Och vi har då en regering som trycker hårt på jämställdhet i sin nya politik. Vi har också en egen plan, en treårsplan för hur vi ska verkligen bli bättre på jämställdhet. För fortfarande kan det vara så att Sida kanske har ett energiprojekt i något land. Då har vi verkligen mainstreamat och integrerat jämställdhet där. Vi måste utmana oss själva också och bli bättre. Och se till att jämställdhet är inte bara någonting som man ska ha inom hälsa och utbildning och så, utan det ska ju vara i ett infrastrukturprojekt, det ska vara liksom i allt. Och det som vi också har, vi har en ny strategi för jämställdhet och nya pengar kan man säga från regeringen. Har jag till klockan 12 eller hur lång tid har jag? Eller är det på slutet? Jag ska runda av då lite grann. Då tar jag lite snabbt här då. Så kanske ni blir glada. Det är alltid kul att se vilka länder som får bistånd. Jag ska försöka ta 2 minuter till då, 15 slides kvar då. Och det är Afghanistan som jag sa har fått mycket, det här är då 2016, bilateralt bistånd, Tanzania, Mozambique, Somalia. Jag kan skicka lite grann om ni vill, också lite information kring det här till er, så slipper vi gå igenom det nu. Men det är ganska stor bredd som ni ser på länder. Och sen har vi också en hel del frågor som vi jobbar med, en väldigt stor bredd i frågor. Väldigt stort fokus också på konfliktländer. Men också traditionella frågor som jordbruk, utbildning, hälsa. Och vi jobbar då med mängd aktörer. Vi jobbar med UD förstås och utlandsmyndigheter, svenska myndigheter, CSOs, det civila samhället. Och allt mer med privata aktörer. I senaste veckan har det varit 2 sammanhang jag har varit och träffat personer som arbetar med finansieringsfrågor. Hur ska man kunna få in, när man gör investeringar, jämställdhet i de bedömningarna? För det görs inte alltid idag. Och här visar också på en geografisk bredd på vilka länder som Sida har stött vad gäller just jämställdhet. Och vi ser även här, vi har en väldigt stor spridning på länder vi jobbar med, allt från Guatemala till Mali. Bolivia, och det handlar om allt ifrån att stödja, och nu precis idag fick jag en mail om att vi måste försöka gå in och stödja nu kvinnors deltagande i valet i Afghanistan. Så det finns alltså en väldigt stor bredd på frågorna som vi jobbar med, och det känns ofta som att det är väldigt angelägna frågor för oss, alltså som verkligen gör skillnad. Och vi har en mängd aktörer, det här är bara några som vi jobbar med. Vi har väldigt stort antal och allt fler privata aktörer, till och med filantroper. Jag vet inte om ni har hört talas om Melinda Gates Foundation till exempel. Har vi också ett samarbete med. Den här sliden är nu inte så jättebra, för den är lite suddig. Men jag kan ju inte ha en presentation för Sidas räkning utan att säga att utgångspunkten för oss är ju inte enbart då att bidra till jämställdhet, även om det är ett oerhört viktig fråga för oss. För oss kan vi säga att jämställdhet är ett perspektiv. Vi har perspektiv som jämställdhet, konfliktperspektiv, miljö och klimat- och rättighetsperspektiv och det fattiga människors perspektiv på utvecklingen, de pilarna på vänster sida. Och det här ska då genomsyra och stärka att vi uppnår det övergripande målet, och det är då att skapa förutsättningar för bättre levnadsvillkor för fattiga människor och förtryckta människor. Och det här är de olika områden som vi arbetar inom, och global jämställdhet ligger ju överst, även om det är en likvärdig silke så ligger det där. Det ska genomsyra allt, men det är också ett eget mål. Jag hade tänkt gå in lite mer, men jag tror nästan att jag lämnar där eftersom vi måste ju kunna har några frågor också. Mm.